Det verste med vinteren tycker jeg er saltet och de höga snödrivorna vid korsningar och så där. Jag tycker att det är läskigt att köra mörker när inte snön har kommit, för då ser man inga konturer om det kommer vilda djur eller så. Ja, vinterväglag, då är väl svarthalka på hösten absolut värst. När det bara fryser som ett litet islager ovanpå asfalten och man är helt körd. Det kommer bara halka och sen så bär av vägen. Man hinner inte reagera riktigt. Innan man kan få ut och köra så ska man ju se till att bilen är körbar. Bara det här att skrapa rutor och få bort is och så kan vara lite jobbigt också om det är kallt ute.